Nu har vi kommit ut till ett place här där vi får hoppas på att få gädda. Och våran kompis David är det som har visat oss stället. Så att med oss har vi då Jessica. och så Esbjörn såklart och så David som är rädd för insekter. Ja, det gäller att vara välskyddad, vet du. Man vet aldrig. Mm. Det blir ju kväll sen. De tycker om mig, men jag tycker inte om dem. Så vi hoppas på att David har rätt med gäddan. Det får ni se. Plaska oss fram i gäddorna, hoppas vi. Fantastiskt fin kväll är det. Riktigt trevlig kväll. Jag är inte lika snabb som de andra. Klassa fram här. Gummistövlar rekommenderas på detta ställe. David han är snabbt ute. Och vi ser. Och vi ser en vurpa. Nej. Han ramlar, halkar och ramlar lite. Ja, nu ska jag plocka upp spön. Och vi ser hur det går. Här står Esbjörn också. Hur går det? Det är motvind där kanske. Vi ser. Ja, denna dagen har att bjuda på. Gummigrodorna som inte ska fastna i vassen. De har lite svårt att fastna i fisken också. Men jag hoppas på att han ska vilja ta den igen. Det var definitivt en gädda som höll på den. Vi får se, de andra har gått över till andra sidan. Men jag tror på det här stället. Alltså, det här är perfekt för en gädda. Och det har slagit flera gånger i vassen. Jag höll på att trampa på en gädda också. Bara hoppas de vill äta lite. Jag ska byta till en popper tänkte jag testa hur det går. Oh, nu har jag kommit till andra sidan. Där borta står de och David har fått en gädda som han lät gå tillbaks. Tyvärr var jag ju inte här och fångade det på film. Esbjörn han dör. Det är insekter. Står och viftar där borta. Och ja, han får gå och hämta insektssprayet. David har ju sin insektsluva. Jag ser. Nu ska jag testa det här. Gäddspinne. Och vi ser. Och här kommer Jessica. Plaskandes. Var det dött där borta tyckte du? Nu ska jag Jessie hämta myggspray. Jag tog hit dem. De ligger där borta. Ja. Fastna den. Den kan fastna, men jag tänkte prova den. Men... Har ni köpt den, ser du? Ja, men jag vill... Har du kastat med popper? Fäll upp luvan om du inte vill att insekterna ska bita på skan. Men spraya dig också. Kom, ja, vi går och... Jag vill ha den. Men jag ska använda den. Men... Ja, sitter jag här och chillar. Esbjörn har en jättestor fisk som heter vass. Nej. Nej. Val. Gris. Humla. Ja, i alla fall så sitter jag ner här. Jag har inte fått någon fisk. Jessica provade att meta vid utloppet till en å och matade småfisk. Esbjörn här, han jagar nu vass. Så den enda som har fångat något är David då. Han har fått en gädda. Nu är han på andra sidan där och vandrar. Men kvällen är skön. Och det är väl det bästa, eller hur? Jag kan meta med Jessica där borta. Titta. Oj! Yes!
Det var något stort där som högg på din spinnare. Titta. Stort med näthuvud. Härligt. Så har vi det just nu. Fint som snus, dåligt med fisk idag. David var här och fiskade igår och fick 7 gäddor fick han och en kompis upp. Och idag är det som dött. Konstigt det där, man vet aldrig vad som ska hända. Ja. Nu har solen sjunkit och vi syns knappt. Och den som fick fisk var... Jag hade lite flyt idag faktiskt. Jag hade lite flyt idag. Men jag hoppas jag tyckte om att hänga med oss idag och det var jätteroligt att ta med dig och er idag. Ja. Det var riktigt roligt. Ja, det var fint. Det var ett nytt ställe för oss, så tack för det. Ha det bra. Hej då. Okej, nu gör vi ett nytt försök. Vi är alltså på det här stället där vi var med David. Esi sov lite i bilen. Och det är asmycket vatten. Ni ska få se vad högt vattnet är. Häng med. Ja. För 2 dagar sedan när vi var här då med David, så var det inte så här mycket vatten här uppe, om ni minns. Okay. Här går ju vattnet nästan över stövelkanten redan här. Det var ju gräs som man bara plumsade ut. Så vi får... Ja, vi får gå lite försiktigt här. Men vi ska försöka komma fram till kanten där och kasta ut och se om det finns någon fisk. Vi testar. Nu sitter vi här i mörkret och försöker se om det nappar. Jag ledsnade och kastade och det var så jädra djupt vatten där borta. Så nu har vi gått över på sjösidan. Så här sitter jag med en mask i vattnet och tittar på spötoppen. För att se om det är någon liten abborre eller något sånt som kan tänkas hugga. Men flöte ser jag inte på det som växer. Men nu ska man kasta på. Jag matar mygg och fisk. Idag blåser det inte lika mycket som i förrgår. Där står Esbjörn och försöker förstå om det är något som nappar. Hör vi vägarna bakom oss. Hemma igen! Ingen fisk den här gången heller, men jag kände som att vi hade nästan förväntat. Vi var ute lite för sent. Som ni ser på videon så såg vi knappt någonting. Sen var det trassel på trådarna. Som tur var hade jag mina glasögon med lyse på. Så jag kunde se och trassla ut eländet. Men nästa gång, det finns alltid en nästa gång. Glöm inte att prenumerera. Likea videon som tusan och dela den gärna till era kompisar som tycker om att titta på när folk fiskar och inte får någon fisk.